Jag är benägen att binda. Vad ska du köpa en mixat? All about minimering av riskerna. Jag vet, för jag har testat allt. Det har du där, ja. Men jag kommer nog på sikt över det. Jag anser att det är att fega. Nej, för jag är en crazy dude. Det finns inte en grej på marknaden. Nu slutar du och sätter dig ner. Varför krångla till det? Byt till Enkla elbolaget.